Är Sverige i fred idag? Formellt är vi i fred. I informationsmiljön är vi under ständigt angrepp. Rent juridiskt är Sverige i fred. Om man med fred menar frånvaron av öppna militära angrepp. Det pågår så enormt mycket påverkansoperationer och destabiliserande åtgärder att hela fredsbegreppet blir svårt att ta till sig. Dagens hotbild skiljer sig ifrån den traditionella hotbilden. Samhället utsätts för olika typer av angrepp nästan dagligen. Inte nödvändigtvis för väpnade angrepp, men för angrepp som påverkar samhället. Och i den här nya världen med nya spänningar och förändrade relationer länder emellan, då behöver Försvarsmakten bli starkare och betydligt bättre. Försvarsbeslutet 2020, det innebär att nu har vi pengar så att vi kan köpa ubåtar, stridsflygplan och andra tekniskt avancerade system. Vi delar in operationsmiljön i 5 domäner. Det är sjö, mark, luft, cyber och rymddomänen. Sen har vi även informationsmiljön. Och det som vi verkligen försöker lägga krut på nu, det är att utveckla vår förmåga att kunna verka mellan de här domänerna. Att förklara vad informationsmiljön är, det är svårt. Men man skulle kunna säga så här att man delar in det i 2 olika dimensioner. Den första är informationsdimensionen. Och där har vi all information som vi människor kommer i kontakt med på olika sätt. Den andra dimensionen, det är den kognitiva dimensionen. Och det är hur vi då uppfattar all den här informationen. Våra tankar och våra känslor och sånt som därefter kan leda till olika beslut och kan skapa splittring och polarisering i samhället. Traditionellt sett så har svensk försvarsplanering utgått ifrån idé om att vi ska gå från fred via en säkerhetspolitisk kris som övergår i ett väpnat angrepp och som sen gör att vi hamnar i något slags krigstillstånd. Då kunde man i fredstid fokusera på att förstå och förutse. I säkerhetspolitisk kris på att avhålla och i krigstid på att möta det väpnade angreppet. Det vi ser nu och det vi upplever nu och det vi kommer att uppleva i framtiden, det är ett nytt sätt att föra krig. Ett krig som bedrivs precis under gränsen för vad som vi normalt uppfattar vara ett väpnat angrepp. Det är påverkningar på vår cybermiljö, det är på vår IT-infrastruktur, det är påverkansoperationer. Och det här gör att vi måste ha en försvarsmakt som är beredd över tiden på de här nya påverkansoperationerna och på att det kan komma med kort tids förvarning, anfall och kränkningar. Idag måste vi kunna förstå, förutse, avhålla och möta samtidigt. Och det är det här som vi kallar ett aktivt försvar. Vi är redo att möta ett väpnat angrepp om det skulle ske. Vi har det aktiva försvaret och det bygger ju på att vi konstant har en lägesuppfattning. Vi analyserar vad som sker, vi är aktiva, vi är proaktiva och vidtar åtgärder. Så ytterst så vill vi ju att det aktiva försvaret är krigsavhållande. Lyckas inte det så vidtar vi ju beredskapsanpassningar givet de förutsättningarna som finns och är redo att kunna agera om det behövs. Om en motståndare angriper oss så kommer den att vilja sätta oss ur spel genom att angripa vår politiska och militära ledning, vår militära och civila infrastruktur för att påverka till exempel elförsörjning och vattenförsörjning. Vi måste vara starka i varje del av operationsmiljön och detta för att förebygga och kunna möta påverkan. Om vi inte är det så kommer aktiviteter att riktas mot våra strategiska operativa svagheter. Och då är syftet att skapa kaos hos oss, att vi tappar förmågan till omvärldsuppfattning. Både internt i Försvarsmakten men även då inne i hela totalförsvaret. Om en angripare försöker etablera sig på vårt territorium, då agerar vi omedelbart. Vi har förberedda planer, de är övade och vi agerar med de förband som vi har stående med beredskap på en gång. Sen kompletterar vi det med att parallellt mobilisera de mobiliserande delarna i Försvarsmakten för att skapa en uthållighet och en ytterligare större förmåga.
Om angriparen upprättar operativ kontroll över del av svenskt territorium, då kommer vi att bestrida denna med alla tillbudsstående medel. Vi kommer göra det på hela det operativa djupet. Vi kommer att göra det i samtliga 5 domäner i operationsmiljön, inklusive informationsmiljön. Vi kommer att försöka agera oförutsägbart genom att ibland kraftsamla och slå hårt, ibland manövrera snabbt och flytta små förbandsenheter för att kunna komma åt hans kritiska sårbarheter och få bort hans anfallsvilja. En annan viktig sak under väpnat angrepp, det är att vi i totalförsvaret har en gemensam lägesbild så att vi tillsammans kan jobba i samma riktning. Vi kommer förmodligen också att förbereda för att ta emot internationellt stöd ifall vi har den möjligheten. För alla de åtgärderna vi genomför här och nu bidrar ju till att hålla oss i fred. De bidrar till att vi är krigsavhållande. Det är det som är grunden för Försvarsmaktens verksamhet helt enkelt. Och just nu håller vi på att bygga en basplatta. Den basplattan måste utökas så att den blir ännu bättre, så att den motsvarar morgondagens utmaningar. Vi måste bygga förmågor i cyber, vi måste bygga förmågor i rymden, och vi måste utveckla massor med olika förmågor inför framtiden. Det finns en del människor som säger att vi eventuellt står inför ett nytt kallt krig eller att vi är mitt uppe i ett nytt kallt krig. Det som vi står inför är någonting som är mycket, mycket större, mycket mer omfattande och som kommer att få mycket mer långtgående konsekvenser. Kan vi försvara Sverige? Vi kan försvara Sverige. Vi försvarar Sverige här och nu. Och vi kommer att försvara Sverige i alla olika konfliktnivåer. Det ska vara tydligt att ett angrepp på Sverige kommer att mötas med kraft och det kommer att stå en motståndare mycket dyrt.